respektera läraren, polisen, mor och far. Det var viktigt att vara ärlig, belevad, hel och ren. Om man levde enligt skriften kom man upp till himmelen. Ett ord hade ett värde, ett handslag lika så. Man efterlevde lagen från det man kunde gå. Man hjälpte släkt och vänner, man försökte vara lojal. Och man lyssnade till de äldre för den kunskap som de har. Så var det då, ja så var det då. Den tiden kommer aldrig mer igen. Så var det då, ja så var det då. Den tiden kommer aldrig mer igen. Flyttade jag till storstan och tiden rann iväg. Snart var jag själv förälder, mitt i en karriär. Jag gjorde vad jag kunde för att lära mina barn de värden jag bar med mig, för jag tyckte de var bra. Sen kan jag bara hoppas att de reder ut förvirringen när de tvingas konstatera min gammaldags moral med all den skit som pågår runt omkring dem varje dag. Som att prästen går på horhus, att polisen säljer knark, att läraren står och blottar sig på kvällen i en park. Som att de yngre slår de äldre, att politiker bedrar, och att statens uppgift verkar vara att skydda fifflarna. Ja, så är det nu. Vad ska mina stackars unga tro?